andre. Hvad? Vi åker längst bak. Du får lägga på golvet bara, så går bra. Ketchar han då? Jag ska bara ta fram. Pappa, jag vill sitta längst fram. Ja, det är nästa gång. Det är bara det. Då har vi väskorna. Inte för hårt. Jag får ersättning. Ja, men det har du ju. Så det jag kan inte ha mer klampor sådär. Det här. Det här. Det här. Det går inte, jag har en mellan benen sådär. Jobba. Kan du hålla upp mig? Jag är jätterädd. Jag är jätterädd. Jag sitter i kretsen här. Då åker vi. Nej, fordi det gør de andre. Ja,
Ja.